När jag gick i Rosengårdsskolan så kände jag att jag alltid var, kändes lite utanför. Och det var för att vi var redan så mixade i min familj. Vi var latinos, vi var afrikaner och sen skulle jag vara svensk och sen skulle jag passa in. Och allt det skapade en stor förvirring för mig. Vilket gjorde också att man blir osäker. När man är förvirrad så blir man osäker. Och det gjorde att det drog ner på mitt självförtroende. Jag har alltid varit en tjej med självförtroende. Jag har aldrig egentligen brytt mig. Och jag har alltid varit en, jag har inte varit en pinsmala. Jag har alltid varit en, jag har haft lite mer kött på mig, eller vad man säger liksom. Och du vet, jag har alltid liksom så känt den. Jag var inte den som bara, nej men jag är inte tjock. Jag var den, jag bara, men vad fan, har de rätt? Eller alltså, är jag ful, är jag tjock, kan jag på mig detta om ingen ska säga något eller så. Men det är utanför, så snabbt. Vet du vad du ska göra, Coral? Nej. Du ska äga det. Ja, men jag hör nu också hur folk bara, nu efterhand, just i skolan, de kommer fram så väldigt mycket av de yngre och de i min klass bara, men kan inte du lära mig dansa? Eller, jag sa dig dansa, vad duktig du är. Och du vet, första gången när man kallar dig tjock så bryr man inte sig. Men andra gången om man har kallat dig flera år tjock och sånt, så måste man faktiskt gå till den personen och säga att du inte ska kalla mig tjock. För det är inte okej om jag kommer till dig och säger om du var tjock att du är tjock och du är ful och du får inte komma här. Det är inte okej att man säger så till folk. Alltså det är inte bra. Folk kan må illa. Under 5 års tid var jag väldigt mobbad. Det började i förskoleklass med att jag inte fick vara med tjejerna. Med att, ja du är kille, varför har du rosa på dig typ? Eller varför har du den dockan, du ska ha den här, det är liksom kille. Eller ta den här bilen liksom. Jag kunde gå förbi någon liksom. Och jag var redan van att jag gick förbi folk i skolan och de spottade på mig. Eller de sa jävla hora eller jävla bög eller någonting liksom. Sen när jag kom ut med det i 4:an att jag är transsexuell, så sa liksom alla okej. Så sen familjen hade jag lite svårt med, eftersom att mina bara föräldrar är väldigt kristna. Jag gick på en dansskola innan, som var väldigt, det var väldigt mycket så här, vad ska man, var väldigt så här, vad ska man säga, alltså det var inte så här ställt, inte familj. Alltså när man kom dit, gick man dit för att dansa och folk var väldigt så tysta, det var ställt. Man, alltså samma sak i skolan. Jag blev under väldigt många års tid blev kallad för bög. Eftersom att jag dansar och det, jag brukar ha flätor. Och det är väldigt så. Bög har liksom, det ordet har varit med mig ganska länge. Sen när jag kom hit så kände jag bara, det här är ändå bra på. Jag borde fortsätta. Men sen så skaffade jag Instagram och jag började lägga upp videos när jag dansar. Och då såg jag dem i skolan det, och då kom de till mig och fortsatte att kalla mig bög. Men en dag så bara satt jag på musiken och dansade för. Och Benjamins muster, hon jobbade på vår skola som vikarie på fritids. Så såg hon att jag och mina vänner dansade. Vi brukade dansa i korridorerna, kvar på egna danser. Och då var det väldigt mycket dancehall och Afrofusion musik som vi dansade till. För att vi tyckte det lät bra liksom. Sen så sa hon att liksom, ja, min, vad heter det, min systers son har liksom en dansskola med sin fru och sin, med hans frus dotter, hans frus syster. Och så tänkte jag så här, jag bara, och typ så gav hon mig en lapp. Och så när jag kom hem minns jag att jag typ så här, jag tänkte jag bara, jag ska söka upp på detta. Så lagade jag ner lappen i en låda och sen så glömde jag bort det liksom, bara så. Jag bara glömde söka på det. Sen för typ 3 år sedan så hittade jag liksom lappen igen. Och så tänker jag så här, vad var det? Så jag googlar upp det liksom. Så ser jag videos från 2010 på Malmöfestivalen med alla, så tänker jag så här, nej. Och sen ser jag, för det var då när jag hade precis fått den här lokalen. Och då tänkte jag så, jag tänkte, nej, detta är fake. Man kan inte vara så glad liksom. Jag tänkte så, jag bara, nej, lite fake, detta är så fake. Sen mamma sa, men pröva då, gå till deras pröva på vecka, gå och pröva. Så jag kom hit så ser jag liksom att oj, det är inte fake, det är verkligen så här. Det är verkligen, de sprider kärlek, de hälsar, de lär känna varandra. Och liksom, det är liksom, man träffar inte er bara här, man kan träffas mitt ute i stan. Jag har träffat Coral lite, jag har träffat alla ute liksom. Och bara tjena typ, sen har man träffat Julie och Jack.